Or shot them in all my expansions. Jaha, det är för att du inte har equippat mina perks. Men nu får du berätta, Macke. Vad var det så här ett tag? Då är vi här då, boys. Vi ska besöka den där robot som snackar med oss. What? Har varit hål? Aldrig tänkt på det. Ja, sure. Key enemy targets identified within your sector, Captain. Som sagt då, den NPC vi är ute efter för att få en liten quest då. Jag har markat så vi bara... Jag åker dit. Ja, och där är bra speed alltså. Så att folk inte åker dit. Va? These Vex, they're building something. Calculating probabilities. Yes, they are. Alert. I'm detecting abnormal Vex activity in a local quadrant. Jag kan inte göra public event än, för det är en del av questen att köra public events. Och den är mycket lättare come by i Destiny 2. Det är lunch. Ja, men det behöver du inte göra. Nej, men det är bara en side mission. Vi ska fortfarande hit bort på. För vi ska till en NPC för att få, alltså to do list quest på den här planeten. Ja,
Alltså du får ju bara glimmer. Det är bara det. Och glimmer är ju bra för då kan du ju levela upp din klass. Så på så sätt. Detecting a unique opportunity for exotic materials analysis. At the very least, it will give me something to pass the time. Okay. Hit what? Här bor NPC:n. Excellent choice. Enjoy. Be careful, Captain. Oh yeah. Kan du läsa vad questen gör? För jag kan inte ta den för jag har already done it på en annan character. Ja, men kan ni läsa vad jag vill göra? Det är en quest. Nej, men det är en new light quest. Den heter någonting med Nessus. Okej, okay, och hur många bounties är det som man ska... Okej, okay, har ni... Ja, precis. Har ni tre bounties? Tror den inte. Okej. Okay. Ja... Det är bra. Då är det bara att ta reda på 20 bounties. Nej, det är ingen bounty. Det är patrol. Okej, men vi har en lost sector. Ska vi bara bocka av den. Dra bort boys för den där första gången. Let's see. Detecting a unique opportunity for exotic materials analysis. Secret. At the very least, it will give me something to pass the time. Ja, men det... Ja, det är patrols fortfarande. Det är bara för bonus XP. Så det är inte samma som bounties då. Från hon failsafe. De har alltså väldigt specifika requirements. Förmodligen är det typ så här, oh, get kills och get solo kills. Och klart.
chance of them on a shot. Okay, come in. Down. Bossen är ju död, tror jag, så ska finnas en loot chest någonstans. Okej, jag är klar med 2 bounties. Och jag är nästan klar med en tredje också. Det var blå, va? Jag känner igen den. Jag fick också blå. Om ni tar upp mappen och sen längst upp på kartan typ så är det en sån travel spot. Watcher's Grave, där spawnar en public event snart. Vi ska ju göra 3 public events för att få klara den questen som har. Landing zone tror jag. Eller ja, precis, Watcher's Grave. Public eventen har vi här kanske. Gunsmith and Crown. Oh yeah. Snart boys, efter den här planeten. Ja, efter den här planeten. Då kommer vi få köra the campaign som ja, så vi får veta Cade. Kincaid! Är det han som killar henne? Jag tror att the boss kommer vara crazy tough, ass. Okej, okay, jag
precis, på Steam kan vi inte köra det shit. Calculating probabilities. Yes, they are. Alert. I'm detecting abnormal Vex activity in a local quadrant. Ja. Okej då. What the fuck? Måste vi... Nej. Se nu. Jag tror vi bara ska defenda the spot. De försöker attack. Ja. Nej, jag fan. Alltså jag tror att... Okej. Okay. Ja. So it's really done. Fire down. As inorganic network intelligences, Vex are not capable of digestion. Yeah, thanks. Eat that anyway. Inorganic network intelligences. Okay. Alright, the boys. Mot nästa. The public event active right now. On my six. Move out of bot. And they kind of shoot it. Oh, then for sure. Hello. Men hade ni klarat tre bountiesen? Och av hennes typ. Ah.
over it. Public events. Nej, det är bara på Nessus. Lite dåligt med spons på planen, jag fattar inte. Det brukar inte bara vara helt snustort på kartan. Då kan du ju unlocka båda dina classes pretty much. Låga super så bra, testa. Åh, nej. Don't. Åh, men vi kommer dit. Don't worry. Public event spawned. Tight. Vi har public event boss. Over here. Och så. Nej, det finns ingen quick spawn. Ser ni symbolerna? Där uppe där han är balven. Ja, det är det. Ah, jo, men du får föra countdown på the public events. Det hade inte matter. Om ni rallyar till flaggan så får ni full ammo. Oh, en. Ja, men inte det med det guld. Type. Man är bara oändligt med primary ammo, men det är inte det bästa. Nej, skjut. Ja, de försöker mina nu. Heat waves been put to me. I'm with God. I want it better now.
Alltså, nej, hon kör inte mer än, eller hon har kört, alltså det är svårt. Amanda är ju bättre, men Diana kör väldigt mycket. Och hon har väldigt bra grejer. Lugnt och så. Och hon är bra på, alltså liksom. För att det var morsa liksom, och tänker så att, nej, never. Att morsa liksom blev videogames, men det är jävligt kul alltså. Satt ju alla i soffan och lira ner till Halmstad. Nej. Guess not. That's one fancy glimmer drill. Knowing you, it won't look that way for long. Attention! A fallen mining expedition is on its way. May I suggest discouraging them? Yeah. One fancy glimmer tree. Knowing you, it won't look that way for long. Let's go see the house with someone. Where's the ship? Kommer de tillbaka till samma point? Nej. Okej, det är kaos, så ifall jag disconnectar så vet ni att det är att jag, alltså jag har lagat ballar de senaste 10 minuterna. Det är, och det är värre än när vi körde Crucible. Alltså, hela min skärm är pixlig och jag har 10 frames.
Great. Glimmer. Resources are resources. Resources are resources. Okej. Tillbaks till Watcher's Grave då. Där har vi sista public eventet. Yeah. Under tiden måste jag... Oh shit. Så jag ska bara reconnecta. Alert! I'm detecting abnormal Vex activity in a local quadrant. So I'm here. Fan, are you trött, Mackie? These Vex, they're building something. Lite ledsen. Calculating probabilities. Yes, they are. No worries. Det är bara jävligt kul att du är med och gibbar jag. Ja, det är de här plates som man ska ta. Jag fattar fortfarande inte vad grejen var. Jo, när jag fortfarande har spelat. Vera de droppar. Jag vet inte, jag tror det var något såhär, fuck. Fick känsla för bottlenose som det.
brukar lägga den där barricaden som man alltid får overshoot. Du vet. Så om du tar upp the map och sen höger kartan så har man en travel point lite längre ner på den höger sidan av kartan. X is black då quick traveler vi till NPC. Och då ni borde ha fått upp nu att ni är klara. Exodus Black. Oh shit. Fallen are feeding on that servitor. That is very bad news. Please stop them. Causes no permanent damage. Congratulations. All right, come on, boys.